Nu kommer en liten genomgång om det mål som vi har i arbetsområdet med bråk. Och det första målet var att du ska kunna skriva bråk med siffror och kunna uttala bråken, alltså säga dem med ord. Och här har jag skrivit en femtedel. Och att kunna skriva det här med siffror är väldigt viktigt för att kunna genomföra beräkningar. Och en femtedel skriver man på följande vis. En streck 5. Tre fjärdedelar kommer i så fall bli 3-4. Det är alltså täljaren som är på toppen som talar om hur många andelar vi har, och nämnaren nere i botten talar om vilken andel vi pratar om. I det övre exemplet har vi femtedelar och vi har en. Och i det nedre exemplet har vi 3/4. 3/4. Och andra delen i det här var att kunna uttala de här med ord. Och då har vi ju nedanför så har vi skrivit 1-2. Och den uttalar man som 1/2. Och sen har vi 5-8. Då uttalar vi det som 5/8. Så det är alltså täljaren uppe på toppen som talar om hur många delar vi har. Och nämnaren nere i botten som berättar vilka delar det handlar om.